Jag ska ner i och för sig. Jaha, men då ska jag inte störa. Förlåt. Det var ju bara själva noten. Vadå? Vad säger du? Även som du sa på Lisbon. Ja. Att, ja, precis. Kan man kolla på just det? Men det är inte säkert det är bra. Men... nej. Thank you.
Oj, hela helvete. Ja, var det fel. Ja, kul. De har kommit så här, du vet, strategispel och sådana grejer. Bygger städer och arméer och... Jag har aldrig haft behov av krig. Fan, det är riktigt fel på de här hissarna. Först vill inte dörren på andra hissen öppna på tvåan. Och nu vill inte den här starta. Nej, vi skiter i det här.